Alright allihopa, hallå, mitt namn är Dogge Doggelito och jag är faktiskt krönikör på Dagen. Jag är 38 år och min mamma är svenska från västkusten och min pappa är från Venezuela. Så jag brukar säga att jag är dubbel, halv viking och halv indian. Jag har 4 barn, 4 hundar, 4 papegojor och jag brukar säga att mitt hem är som Noaks ark. Kan man sätta på musik eller? Ja, absolut. In the second degree, I sentence you to a minimum of 5 and a maximum of 15. Musik är en väldigt stor del av mitt liv. Jag kanske inte rappar längre i det klassiska kultbandet Latin Kings, men jag har en egen solokarriär som Dogge Doggelito. Jag brukar säga solist men inte solo. Så att musiken är grunden, mitt fundament som jag har att jobba som med hela tiden, som jag aldrig kommer ge upp. Det är det som hjärtat klappar mest för. Jag började studera teologi av en ren slump. Jag ville studera historia på universitetet men kände att jag inte vågade riktigt det och inte hade tid med det och jag hade så mycket att göra och jag kom aldrig till skott. Tack så mycket. Superbra. Men sen då så skulle jag överraska en präst som fyllde år. Och sen var det en tjej som hette Susanne som jobbade där och hon nämnde i förbifarten att Dogge, du borde bli präst. Du hade varit perfekt som präst. Alltså jag som präst, jag behöver inte bli präst. Jag är ju profet. Och jag tyckte ändå att det var lite roligt sådär. Så jag letade fram gamla betyg och vi hittade de ansökningslapparna. Sen mitt i sommaren så kom det några konstiga brev som jag öppnade. Och då stod det att jag hade kommit in på Teologiska högskolan i Åkeshov. Och jag tänkte jag kan gå dit och kolla vad det är för något. Och så gick jag på en föreläsning och det kändes verkligen så starkt i hjärtat att det var det bästa som jag gjort på så himla länge. Det var så himla roligt och det var så roliga ämnen och det var ju om Bibeln och det var ju om historia och det var ju allt det som jag hade längtat efter att få läsa. Mina krönikor brukar mest handla om livet, barn, om högtider, om kristna tankar, om lite allt möjligt egentligen, religion. Alltså, det finns egentligen inga gränser för vad mina krönikor handlar om. Det är det som jag stöter på i vardagslivet. Jag är krönikör på Dagen, så jag tycker att du ska gå in på Dagen, hitta mina krönikor och läsa dem och kommentera gärna dem. Det är alltid roligt att få roliga, glada, arga, sura kommentarer. Jag älskar sånt. Läs mina krönikor. Jag heter Dogge Doggelito.